Välkomna till Tvåfotshallen i Laholm och de 48:e tvärkolossala tyngdlyftarspelen som alltså just nu blåses igång av en lokal trumpetare från orten. Och nu börjar det. Vi kommer till finalen i stånkmomentet. Först ut ser vi den urstarke Baltzar Oregano från Bulgarien. Han ska alltså stånka upp 165 kilo på raka armar. En omöjlig uppgift om han inte hade tränat, men det har han gucklob. Nu ska vi se. Där lyfter han upp stången i knähöjd och sen börjar han gå. Det är organens specialitet. Han går runt med böjda knä för att vinna tid och kanske bli starkare längre fram. Men det blir han inte. Han tvingas ställa ner stången igen och därmed ut ur tävlingen och får åka hem med bara bagage i bagaget. Röd lampa för honom och stor besvikelse i Bulgarien. Hundratusental från Alaska är nästa man. Stor, stark och trevlig omklädningsrummet men taktiskt svag. Nu ska vi se. Vad gör han? Han lyfter bara på ena sidan. Oj, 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 en sån miss. Så får han naturligtvis inte göra. Det blir mycket lättare då. Röd lampa för honom, han är också borta. Så har vi Alexander Patos från Ukraina, tyngst med sina 1200 kilo. Han vägrade gå ur bilen vid invägningen. Titta på hans uppladdningsprogram, det är mycket speciellt. Hans pappa var skrinnare nämligen och det här är en av hans mest berömda innerkurvor som sonen så fint överantvardar. Och titta på hans lyftstil, belgisk pommersk snabelgrepet och så upp på 30, 40, 50, 60. Nej, han måste upp i 100 grader, jag pratar om vinkeln alltså. Tack och adjö för Patos. Och här kommer Bandy Brakman från EG, debutant alldeles färsk i sina stora sammanhang. Han har bara lyft 15 kilo förut att det var på barnkammar OS i Disneyland förra året. Nu ska vi se hur det går idag. Första hopp för mjölksyran. Och så attackerar han stången där, nej där. Han lyfter på ena sidan, det får han inte göra. Han måste byta grepp innan stången lämnar golvet. Men det orkar han naturligtvis inte, han lägger ner stången igen och somnar. Det är klart han blev trött, lång resa och tidsomställning och allting. Toddy Kruka från Elfenbenskusten, nästa man. Trea på EM, sist Elfenbenskusten mästerskapen. Alltså ett annat vanligt lyfter bort sig redan på resan hit. Så de får vi inte se här, vi får nöja oss med Toddy. Han börjar med att mäta upp avståndet, där, där och där. Förmodligen har han en allvarlig ryggskada och kan inte böja sig. Det är därför han har simdynan där så han inte ska få fukt i njurarna. Lite mer talk, ja, på foten ska han ha den. Det är uppenbart att den inte är riktigt i balans. Nu ska vi se vad han gör. Rap God. Oj, en Skvogolosov! Det har inte sett sedan OS i Berlin. Det var med andra foten upp än idag. Nej, han sparar sig till finalen i lag som går om en kvart på mattan i en timme. Det här är Jopp Volmer Järn från Tyskland. En mångsysslare som förutom tyngdlyftning också sysslar med brottning, boxning och bilprovning. Han är känd för att ha en kompromisslös inställning till sin sport och kombinerar hela tiden primitiv urkraft med ljud. Har han bestämt sig för att stången ska upp så brukar han också komma upp på ett eller annat sätt. Det är inte svårare än att komma upp på morgonen har han sagt. Jo, det är det förresten har han sagt en annan gång. Men där får han väl upp den i alla fall. Ja, men får han göra så domarna kliar varandra på ryggen. Oj, där faller han! Nej, Swedish humor, not funny.